Det här är ett samarbete mellan Nordiska museet, ett antal skolor och Wikimedia Sverige som vi nu har gjort i 4 omgångar. Så 4 läsår har detta ägt rum. Så vi börjar veta vad vi håller på med. Och tanken är att tillsammans då med skolorna och Wikimedia göra så att gymnasieelever som går i 3:an kan skriva sitt gymnasiearbete på Wikipedia. De gör ju såklart delar utanför uppslagsverket också, men det som annars hade varit en resultatdel av en gymnasieuppsats hade, som kanske hade läst av några personer, kan nu nå många, många fler och bidra till att stärka upp svenskspråkiga Wikipedia. Och för museet så handlar det ju om att ämnesområden som vi är intresserade av blir bättre återgivna på ett uppslagsverk där alla är inne och läser, vare sig vi vill eller inte. Vi skulle kunna lägga ut sakerna på vår egen webbplats och några skulle hitta det där, men många, många, många fler kommer hitta det på Wikipedia. Och det är väl huvudanledningen från Nordiska museets håll till att hålla på med det här, att det är där folk tar del av kulturhistoria och vardagsliv. Och det är inte alltid så att det har funnits drivor av Wikipedia-frivilliga som har jobbat med just de här ämnena. De är ofta intresserade av andra saker. Så det har liksom funnits ett glapp att täcka till, men det återkommer vi till. Helena, vill du säga lite om varför det är intressant för en skola att göra på det här sättet? Nej, men absolut. Alltså jag undervisar ju historia. Framförallt skulle jag säga, det är verkligen mitt favoritämne. Men sen har jag också haft en del kurser i gymnasiearbetet. Och jag undervisar företrädesvis på samhällsprogrammet nu, men också tidigare på humanistiska programmet. Och båda de här programmen är ju studieförberedande. Vilket innebär att gymnasiearbetet ska ju skrivas kopplat till de examensmål som finns för varje program. Det är ett slags körkort egentligen för att kunna visa att man är förberedd för universitetsstudier i form av en vetenskaplig uppsats. Och tanken fanns ju där länge att hur kan man motivera elever att känna att de gör någonting på riktigt? För mig har alltid ett ledord varit autenticitet. Försöka föra in en känsla av autenticitet i det jag gör i klassrummet. Och i och med att de här programmen inte heller har någon form av praktik där de får jobba ut mot arbetslivet, så när det här projektet kom upp som en möjlighet att få delta i, så såg jag direkt, och med tack till min rektor som också såg det, faktiskt en möjlighet till de här eleverna på de studieförberedande programmen att också få göra en form av skarpt uppdrag gentemot en aktör eller två aktörer i det här läget. Och därigenom har vi också sett att de elever som har deltagit, det blir ju väldigt lätt att motivera dem för skrivande. För att de skriver ju alltså för att bli publicerade i det här läget, just på Wikipedia. Och vi har ju haft ett fantastiskt samarbete med Nordiska museet och Wikimedia Sverige genom åren vi har fått delta. Och det är klart att både mig som lärare och för eleverna så är det ju en fantastisk möjlighet att få se vad man kan skapa genom den här formen av projekt. Och för eleverna också givetvis en bra erfarenhet att kunna locka in i CV:t i framtiden. Så just skarpa uppdrag på teoretiska program är ju någonting som vi slår ett slag för här. Att det känns väldigt motiverande att kunna erbjuda eleverna det, och de blir motiverade av den möjligheten. Ja. Typ så. Mm. Och då är det ju förutom er skola i Skellefteå så har vi ju gjort det här tillsammans med lite olika skolor runt om i landet som på varierande grad har deltagit på distans. Hittills har det ju alltid varit inslag av fysiska träffar på plats. Och så får vi väl klura på hur vi på bästa sätt flyttar ut dem på nätet, så som vi började redan i våras då, under avrundningen av det här senaste omgången.
Och det ska jag säga också att när vi drog igång det här projektet då för 4 år sedan, eller för 5 år sedan ungefär, så höll vi i det från Nordiska museets håll. Jag var projektledare just för att se liksom, hur funkar det här. Och då gjorde vi det i ganska liten skala med bara enstaka elever från varje skola som var med, just för att veta att vi skulle kunna hantera varje elev individuellt, i och med att vi inte riktigt visste vad som skulle hända när man gör det här för första gången. Men nu efter att det då har rullat på några år så har vi en skola i Stockholm där en hel klass är med. Och det funkar faktiskt det också. Det är enstaka elever som har haft tufft att gå i mål med Wikipedia-delen av uppsatsen. Men på det stora hela så är lärarna och skolan där också nöjda med att det går att göra det här med en hel klass. Och nu senaste varvet, det vill säga den fjärde omgången av det här då växlade vi dessutom över stafettpinnen så att det är Wikimedia Sverige som håller i projektet. Och då har det framförallt varit Tore då och sen nu under våren Josefin och även Axel som har varit inblandade från det hållet. Så då är vi på Nordiska museet numera med då som en samarbetspart och stå för lokal för de fysiska träffarna och så vidare. Senaste varvet och framåt så är det Wikimedia Sverige som samordnar och håller all kontakt med skolor och så mellan varven. Jag tänkte att vi kan visa ungefär hur liksom, vad är det för praktiska moment som ingår om man vill ro det här i land? Och då har vi lagt upp det på det här sättet. Att vi börjar med att utifrån ett väldigt övergripande ämne som vi återkommer till snäva in i 2 omgångar. Så att eleverna först hittar ett liksom, lite bredare ämnesområde som de är intresserade av. Och inom det ämnet gör lite research och försöker lista ut vad de skulle kunna tänkas vara intresserade av att skriva av. Och gärna då någonting som också inte är superväl gjort på svenskspråkiga Wikipedia i förväg. Utan det är ju enklare att komplettera med något nytt där det saknas. Utifrån det ämnesvalet så gör de ett första forskningssvep. Och då är det en kombination då av Nordiska museets forskningsbibliotek där de har fått leta runt på hyllorna och i katalogen. Men såklart kombinerat med en massa Libris sökningar och liknande. För att då i några varv hitta relevant litteratur som då dels innehåller något som de har användning av och dels uppfyller Wikipedias krav på vilka typer av källhänvisningar man får göra. En grundtanke om man har ett uppslagsverk där alla får skriva är ju att alla också då måste hänvisa till en forskare som har som står för innehållet man vill lägga in. Det är Wikipedias sätt att hantera den här problemet med att vem som helst kan skriva vad som helst. Det är att det svämmar över då av källhänvisningar tillbaka till publicerad forskning allra helst. Eller handböcker eller andra typer av mer eller mindre, helst mer trovärdiga källor. Och när de väl har gjort det här första för att se att det överhuvudtaget funkar att skriva om ämnet. Att de lyckas hitta litteratur och ett ämne som då passar in på Wikipedia. Då kan man sen gå vidare och välja exakt vilka artiklar de ska jobba med. Och det här försöker vi göra under första dryga månaden ungefär av terminen i september och oktober. Så att de kan komma igång och skriva på själva artiklarna snabbt. Sen har vi ytterligare en träff där de då får testa att ladda upp bilder till Wikimedia Commons som kan illustrera deras artiklar. Alla hittar inte något som passar in i just deras egen artikel så då får de prova att ladda upp något generellt historiskt foto. Och sen är det skriva, inklusive ett antal Wikipedia-specifika
saker som kanske skiljer sig åt från en vanlig uppsats man lämnar in i skolan. Hur gör man med källorna just på Wikipedia? Hur länkar man till andra Wikipedia-artiklar som kan vara relevanta och så vidare? Och slutligen, ett viktigt steg är att publicera och fira att man är duktig och att det har gått bra. Så då brukar vi ha en ordentlig avslutning på museet som nu senast flyttade ut i Google Meetings, tror jag det blev, i en online-tjänst då förstås. Så får man försöka göra så högtidligt som möjligt ändå. Och temat som vi har använt generellt då, så att alla eleverna håller sig inom det här, det har ju varit liksom vardagslivets förändring i Sverige när man då har övergått från ett jordbrukssamhälle till ett industrisamhälle. Det är en period som finns väldigt väl dokumenterad i Nordiska museets samlingar och Nordiska museets forskningsbibliotek i och med att museet började samla just på 1870-talet. Så att vi, när man då var orolig över att den befintliga allmogekulturen skulle falla i tidens glömska när alla flyttade till stan och började jobba på väveriet. Och utifrån det här övergripande temat så har vi gjort ett antal liksom öppningar för eleverna att börja formulera sina egna ämnen, men där många väljer att hitta något eget. Och då är det mera lite snävare kultur- och socialhistoriska ämnen i första hand. Och tanken är ju att det eleverna väljer ska då finnas hos Nordiska museet. Det ska saknas på Wikipedia eller åtminstone vara ofullständigt. Och det ska vara intressant för eleven själv att skriva om. Och gärna relevant också utifrån läroplaner och gymnasiearbetets upplägg och så vidare. Då blir det bra. Så det är, i och med att det ändå är en relativt egen självgående uppgift. Mycket av skrivandet ska de göra själva, så är det viktigt att det är något som är intressant för dem att skriva om. Det är just det som är en av tankarna med gymnasiearbetet. Vill du prata lite om forskning, och sen kommer vi också till precis själva artikelvalet och skrivandet. Absolut. Nej, men, som handledare i gymnasiearbetet så ingår ju såklart rollen att introducera dem till egentligen det de kommer att behöva för att skriva också en vetenskaplig uppsats på universitetet sen. Och där handlar det ju väldigt mycket om att hitta just relevant forskning för det ämne de har valt. Och där försöker vi i första hand när vi besöker Nordiska museet givetvis att utgå ifrån det gedigna bibliotek och det arkiv som finns. För att på plats också initiera och uppmuntra dem att se vilken möjlighet ett faktiskt fysiskt arkiv är. För många elever har ju inte heller stött på varken ett bibliotek av den här digniteten eller ett arkiv av den här omfattningen. Så att det är ju bara i sig en uppgift att få ledsagare dem igenom. Och ofta har vi ju hittat väldigt specifika och relevanta källor. Sen är det ju så att vissa elever kanske har valt att skriva till exempel om samisk kultur och kulturhistoria. Och då har vi också kunnat använda lokala arkiv, till exempel från Västerbottens museum. Vi har också använt oss av digitaliserade arkiv och källor. Men sen är ju också Libris via KB en bästa kompis i det här. För att vi har med hjälp av skolbibliotekarien möjlighet att då beställa hem egentligen relevanta litterära källor som inte kanske finns just i biblioteket eller så, eller som kanske är referensexemplar. Så att bara det att kunna leda dem in i den processen, att hur gör man när man hittar relevant material och forskning? Bara det är ju en lärdom för eleverna och någonting jag är jätteglad att kunna förmedla till dem helt enkelt på det här sättet. Så att, och det har funkat bra tycker jag med distributionen. Om vi tänker oss Skellefteå, det är liksom en liten stad i Norrland, men dels genom att vi har haft möjlighet att besöka arkivet och biblioteket genom våra besök på Nordiska museet så kan man låna med sig hem det man behöver, framförallt vid andra besöket. Men sen har vi alltså en ständig återkoppling och kommunikation till museet och till Wikimedia, så att vi också vet vad vi behöver kanske beställa hem eller vad vi kan hitta på annat sätt.
Så att där är det liksom en kedja av samarbete som har funkat väldigt bra och där eleverna lär sig väldigt mycket på vägen. Också bara hur man söker. Hur söker man relevanta källor? Var börjar man liksom? Så att, det är verkligen ett projekt som innefattar väldigt mycket praktisk kunskap för eleverna i det området. Ja, typ så. Mm. Och sen är det ju det här med det vetenskapliga skrivandet. När de väl har valt artikel så då är de ju liksom inställda på att nu skriver vi i skarpt läge här. Det här är ett uppdrag som sen ska publiceras i form av en artikel på Wikipedia. Och som sagt, förfarandet då, alltså jag får ju ofta som handledare guida eleverna och damage controla lite grann här och där, för att det kan ju vara så att man har ett intresseområde som man verkligen, verkligen jättegärna vill skriva om, men det visar sig att källtillgången där kanske inte är riktigt den man hade önskat. Då får man kanske antingen specificera eller så får man hitta ett närliggande område. Så det är ofta en ganska levande process, åtminstone fram till andra eller tredje träffen brukar det vara, för mina elever i alla fall. Men då sen när man verkligen har hittat relevanta källor, man har bestämt sig för ämne och så, då handlar det ju för mig som handledare om att också följa examensmålen kopplat till vad projektet säger och guida dem genom hela den här processen. I hur de använder litteraturen, hur de refererar till den, att vara källkritiska oavsett. Och också att påminna om att när ni skriver det här så kom ihåg att språket måste vara sånt att det passar in på Wikipedia. Att ni skriver för ett uppslagsverk här. Så att där har vi haft mycket hjälp också av svensklärarna faktiskt. Just när det gäller stilen, alltså hur skriver man en vetenskaplig artikel och så. Sen påminner vi också om det faktum att det här är ju ett öppet uppslagsverk, alltså alla kan redigera. Och en del elever blir ju lite sådär, nästan stötta i början att jaha, nu är det någon som har gått in och ändrat här. Men då påminner vi igen om att det är ju öppet för alla och öppet att hela tiden redigeras. Och de köper det och samtidigt är de ju jättestolta att de får bidra med kanske ett helt nytt ämnesområde just i det här stora sammanhanget. Vi påminner också om att referenslistorna ska vara väl tilltagna. Det ska finnas täta referenser till det som skrivs. Och det är också dels för att Wikipedia, det är liksom de reglerna vi jobbar efter, men också för att igen förbereda dem för det som komma skall på universitetet. Och då är ju förfarandet hyperlänkar som ni vet. Men också att det hela ger ett perspektiv av att befinna sig i ett sammanhang, ett globalt skeende. Där man får hjälpa till att lägga ut och producera nya tillgångar på Wikipedia helt enkelt. Precis, där kan vi flika in då också att i och med att mycket av ämnesvalen är ju svensk kulturhistoria. Medan Wikipedia som uppslagsverk ska ju ha ett globalt perspektiv i varje artikel. Utifrån artikelämnet. Så lösningen för oss har ju ofta varit att komplettera med artiklar som då till exempel heter i Sverige på slutet. Absolut. Och så länkar man till den fördjupningstexten om ett svenskt skeende från en mer generell artikel. Och det är ett sätt då att liksom få ihop de här två sakerna. Att man skriver ganska snävt och sen publicerar där det ska hålla ur ett mycket bredare perspektiv. Och det kan ju också kännas lite konstigt i början. Men det som vi brukar använda, eller det jag brukar nämna är ju att det är ju massa svenskspråkiga personer i Finland som läser på svenskspråkiga Wikipedia. Och då brukar poletten falla ner. Aha, då ska de kunna läsa det och det ska gå hem. Då brukar man hamna rätt i tänket och specificerat, ja men jag skriver ju om det här i Stockholm eller Dalarna eller Sverige eller vad det nu kan vara. Så blir det oftast mycket tydligare. Ari, jag ska bara säga det, klockan är 22 minuter över. Yes, vi har tre slides kvar. Det vore jättebra om vi kunde ha lite tid över till frågor också. Yes, så då höjer vi tempot. När det gäller hitta och ladda upp fotografier, det här tänker vi ju
är dels är det kul för själva Wikipedia-artiklarna att de ger en direkt ingång till det historiska materialet som man får genom foto eller arkivmaterial. Och sen är det såklart kul för eleverna att se att det som är en vetenskaplig text bygger ofta på forskning som kan i sin tur bygga på källmaterial och att den vägen visa på det här spretiga, röriga källmaterialet och att det faktiskt går att knåla det hela vägen till forskning. Så det är en pedagogisk poäng i att gå direkt till arkivmaterialet också. Så här är några exempel på sånt som elever då har skannat i vårt arkiv och laddat upp själva på Wikimedia Commons. Och de som inte hittar något eget material, då får de öva på att också flytta från andra publikationsytor som i vårt fall då Digitalt Museum till exempel. Och lista ut om de får flytta över bilderna till Wikimedia Commons. Det skulle kunna vara ett gymnasiearbete i sig att sätta sig in i upphovsrättsreglerna. Och sen rent praktiskt, vad behöver man ta med sig för information när man flyttar en bild så att folk ska kunna hitta tillbaka till originalkällan och så vidare. Då kanske vi ska hoppa över den här liksom, detaljsliden om hur man formaterar sin Wikipedia-artikel och så hoppar vi direkt dit. Mm. Nej, men, och detta är ju helt enkelt några av resultaten genom åren som förhoppningsvis fortsätter att fortleva i form av artiklar som ständigt redigeras. Men det här är några exempel på ämnen som mina tidigare elever har valt att skriva om och framfört. Och här ser vi liksom bredden, hur brett det kan bli och hur, ja, vilket tillskott det blir, helt enkelt. Och dessutom att oavsett hur smal artikel man skriver så är det ju folk inne och läser dem. Ibland inte varje dag, men oftast är det faktiskt varje dag. Och om inte annat varje vecka och månad. Mm. Även om du skriver en artikel bara om ett liksom historiskt tal i april 1910 så kommer det vara relevant för någon om och om igen. Mm. Jag slidar fram allihopa där så ser ni. Vi har ju haft med oss ett antal olika skolor. Sammanlagt nu är vi uppe ungefär 80 elever som har genomgått det här och tagit igenom. Så de har skrivit ett 50-tal nya artiklar på Wikipedia och utökat ungefär 140 stycken. Man har börjat och fyllt på med ett stycke eller några stycken och fördjupat. Laddat upp en massa foton. 180 000 ord säger vår statistikräknare. Och ungefär 1 miljon gånger har de här artiklarna visats på Wikipedia. Jag satte in en asterisk där för att ungefär 600 000 av de här är ett stycke i artikeln om spanska sjukan. Mm. Så de andra 189 artiklarna då, de har delat på de resterande 400 000. Men det är ju fortfarande rejäl skillnad mot ett vanligt gymnasiearbete. Mm. Vilket såklart eleverna tycker är kul.